Nästa. A där. Så har vi A. Subtraherar med A upphöjt till 2. Och A är A multiplicerar med 1 som vi har gjort innan. Och sen A multiplicerar med A för A upphöjt till 2. Så vår gemensam faktor är A. Och sen den som är kvar är 1. Subtraherar med A. B. Vi har ju 4x. Och därmed 2i. Så har vi 4, nej. 4 är ju 2, multiplicerar med 2x. Och sen vi har ju 2, multiplicerar med i. Så gemensam faktor är 2. Nu bryter vi ut den. Den som är kvar är 2x. Och sen den som är kvar är i. Och sen plus emellan. C, då har vi 3x. Subtraherar med 9x upphöjt till 2. Då har vi 3 multiplicerar med x. Och den här är 3 multiplicerar med 3 multiplicerar med x multiplicerar med x. Och då har vi 3x som är gemensam. Där. Inget mer kvar så multiplicerar vi med 1 där. Så har vi. Förlåt. Det ska vara 3x som vi ska bryta ut. Så har vi 1 som är kvar där. Subtraherar med den som är kvar är 3x.